Jag tror att det är dags för en ny start. För en ny jobb? Ja, och utredande åklagare. Jag vet att hon blev mördad. Men då behöver jag bevis och sätta en utredande polis på det. Inga poliser, det måste vara du. Främmed DNA är funnit i offrets kropp. Vad har du gjort? Jag är bra med oss.